What the hell? What the actual hell is happening? Alltså, vad är det som händer med mitt hår? That highlight though, hello. Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag tänkte jag göra någonting som jag inte gjort på ett ganska så bra tag. Det här gjorde jag liksom, oj nu spottade jag på mig själv. Ja, det här gjorde jag innan lite oftare. Fast alltså, jag vet inte varför jag slutade med det. Det var för att det var så här samma jävla frågor varje gång. Men nu har jag hittat en ny app, så att nu tänkte jag att jag gör det här igen. Det är i alla fall en jag har aldrig. Jag har i alla fall hittat en ny app. Och den här appen har jag inte kört på tidigare, så jag tänkte att vi skulle köra det här en gång till. Och why the hell not. Så att nu ska jag göra det. Välkommen till Thomas Sikelius gör jag har aldrig. Jag har aldrig kissat på mig. Okej, okay, alltså det är dags att erkänna. Det låter som att jag tänkt på det jättelänge, bara det är dags att erkänna. Nu är det så här att. Nej, men alltså det var verkligen så här en gång. Jag vet inte när det här var, jag tror det var typ åttan. Alltså i åttan när man liksom hur gammal är man? Man är 15? Whatever, man är i alla fall äldre än typ 5 år gammal där man faktiskt kan kissa ner sig utan någon egentligen bryr sig. Men, alltså det här var i åttan. Jag höll på att gå hem från skolan och jag tänkte liksom inte på att jag var särskilt kissig, men jag var aspissig tydligen. För att halva vägen så insåg jag att jag är så pissig så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag var på en cykel. Det var inte så att jag gick och typ så här, nu ska jag gå in i skogen och pissa bakom ett jävla träd. Jag vet inte varför jag inte stannade med cykel och gick och kissade bakom träd. I don't know. Men jag var på väg hem, jag satt på min cykel och sen så skulle jag på av någon jävla anledning gå in på ICA och köpa någonting. Och inne på ICA så tar jag det jag vill ha, jag går och betalar och sen så när jag ska gå ut så sätter jag mig på cykeln. Och när jag börjat cykla, alltså jag skojar inte när jag säger att jag är typ 200 meter ifrån mitt hem, så kissar jag ner mig. När man väl har börjat kissa och är så pass kissnare så kan man inte hålla igen för att blåsan är så här stor. När den i normala fall är typ så här liten och man bara kissar och kissar och kissar och det bara. Det kom till den punkten då min kissblåsa var i normal storlek och jag kunde hålla mig. Men alltså, jag hade typ mjukisbyxor på mig. Jag gick i åttan, jag höll på att få panik. Så att jag cyklar hem, nerpissad, går in på toan och byter om. Alltså det var verkligen så här. Ingen såg det, men jag kände mig själv så här bara, okej. What the hell just happened? Jag har aldrig hoppat i en pool med kläderna på, men bara jo, jag hade klädsim när jag gick i simskolan. Jag har aldrig snattat. Okej, okay, jo, det har jag. Och jag blev faktiskt tagen, alltså av polisen, polisen! Nej men alltså, jag var inne på en butik och så snattade jag. Och det, är liksom, det här är det dummaste man kan göra, för det är så jävla onödigt. Why the fuck skulle man gå in i en butik och bara, ja men jag tar någonting här och sen så gå ut. Man kommer förr eller senare bli påkommen och det är inte kul. För att man så här, man bara, de ringer ens föräldrar för det första. För att man snattar inte oftast när man är över 18. Över 18, då ringer de inte ens föräldrar, bla bla bla. Men om man är under 18 så ringer de ens föräldrar och bara, hej hej, det är så att ditt barn har snattat här, kan du komma in till polisstationen? Och sen så ska föräldrarna komma in och så bara. Alltså det är så jävla tryckt stämning när man sitter där och bara. Ha? Det är verkligen så dumt, alltså gör det inte. Har du någonsin tänkt på att snatta, don't do it. Alltså det är inte värt det någonstans. Vad skulle du liksom sno, alltså nej. Det är inte värt det, för det finns så här undercover securitiesvakter, man ser inte att det är en securitiesvakt. Sen kommer den när man går ut ur affären och så bara, ursäkta mig, men kom här lilla jävla vän, för att du har inte betalat för någonting va. Så att då liksom får man gå tillbaka dit. Och så sitter de där och bara, hello, there is a little boy here who stole. Can you please come in? He's a stupid bitch. Man bara, nej, gör det inte. Okej, okay, moving on. Fan vad jag babblar. Jag har aldrig ljugit om att jag gillar en present som jag har fått. Det är så jävla otacksamt egentligen. Men ja, man sitter där och bara. Tack. Jag har aldrig gått en omväg på stan för att slippa hälsa på en person. Jo, till exempel, jag har träffat på min så här, lärare som jag hade på typ högstadiet. Så går man där och sen så, alltså vi hade ingen så här speciell connection alls. Utan man går där och så bara, hej hej. Och vissa vill ju typ så här stanna. Det räcker inte med ett hej, utan de vill komma fram och bara, hej hej, hur går det med livet? Man bara, jo, det går så jävla bra. Det hade varit mycket, mycket lättare om vi inte hade pratat nu. För det här är så jävla stelt va? Så alltså det är verkligen så här. Nej, jag går över till andra sidan vägen och sen så ringer och bara. Don't talk to me. Jag har aldrig haft sex i en bil. No, I have not. Jag har aldrig dejtat flera personer samtidigt, nej. Jag har aldrig suttit på toaletten medan jag pratat i telefon. Jo, det har jag.
Jag har aldrig satt mig på en kopiator och kopierat rumpan. Alltså, nej, jag har så här kopierat mitt ansikte typ 100 gånger. Man så trycker sönder sitt ansikte, sen så man får ut den jävla bilden, så är det är fan sjukt. Men inte rumpan, I have not. Jag har aldrig tagit en springnota. Alltså för er som inte vet vad springnota är, så är det liksom när man sitter där på typ såhär, förmodligen uteservering eller någonting. Och sen så har man ätit upp och sen så bara, bye bitch, I'm not paying. Jag har faktiskt gjort det en gång, hade ångest. Alltså man springer därifrån, sen så bara, så jävla roligt, så här adrenalin i kroppen bara. Men sen så här efter ett tag man bara, fuck, och jag är typ så här jättenojig för alla som går förbi. Man bara, ska den här personen komma och bara, ursäkta mig men du betalar inte. Jag har aldrig sjukanmält mig för jag har varit bakis. Grejen med min så här gymnasieskola som, alltså vad fan hände med mitt hår, hello, yes. Min gymnasieskola som jag gick på, liksom jag tog studenten nu för inte så länge sedan. Men min gymnasieskola, ja. Vi hade så här studentfester, och studentfesterna var liksom att det var oftast ett tema, man skulle klä sig till någonting. Och om ni inte, alltså jag har gjort en vlogg om det här en gång. För vi gick på studentfest och så var det liksom, nej vänta, det var en studentfest fast det var så här. Det var K-fest heter det, alltså det var K-tema på festen. Och då klädde vi ut oss till Kardashian-familjen, jättekul. Jag kan länka den videon nere i beskrivningen om ni inte har sett den. Men, vad fan var frågan? Ja just det, men jag har anmält mig, sjukanmält mig för att jag varit bakis. Ja, för att de här festerna är aldrig på fredagar. Alltså det är alltid så här tisdag, onsdag, torsdag. Och sen så kommer man där på onsdagen om man varit på den här festen på tisdagen. Och typ druckit alkohol. Och sen så vaknar man på den och bara, jag tänker inte gå upp vid typ så här 6:30 för att gå till skolan klockan 8. Alltså det händer inte. Nej. Det var någon gång jag gick dit för typ så här 11 i så fall och bara, fuck, hello. Jag har anmält mig, alltså sjukanmält mig för att jag varit bakis. Jag har aldrig tagit foto på mig själv när jag suttit på toaletten. Alltså jag har faktiskt gjort det här för att, alltså jag vet inte vad fan det var. Jag satt och snapchattade tror jag, eller så här, jag kollade in om snapchatten, så kom man in på så här selfie-kameran. Och sen bara lyfter man upp den och bara, oh, yes, I'm feeling this. Oh, och så bara, det stelhet i bakgrunden, så ser man verkligen att man sitter på toan. För att det är så här, det är ett handfat här och så sitter man verkligen i den höjden också. Och man bara, den här kan ju inte lägga upp för folk kommer bara sitta och bajsa och ta selfies. Va? Gör du det? Nu får det vara nog! Hej då! Nej jag skojar, okej. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Det lät som att jag sa tack så mycket för att ni inte har kollat på den här videon. Nej, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Om ni vill ha fler, gör aldrig, så tryck gärna på tummen upp. Så syns vi i nästa video. Den här kommer ut på tisdag tror jag. Så att på torsdag syns vi. Och puss och kram, ha det så jättebra så länge. Bye, puss och hej. Stay flawless, I love you, bye.